bojkott av spelen i Moskva 80, som i sin tur byggde på Sovjets inmarsch i Afghanistan. Men så kommer Janne Holmlund. Och nu, Koskullskulle, så tittar vi tillsammans. Nej! Oj, vad gör Karn? Aj, han satsar alldeles för tidigt. Och han får där en ordentlig smäll. Oj! Mirakulöst nog klarade sig Janne Holmlund undan med ett brutet nyckelben. Men i avdelningens spektakulära fall ligger han högt, även om det finns en del utmanare. Oj, genom båda avspärrningarna. Hermann Mayer. Medan Mayer reste sig och vann Super G 3 dagar senare fick Janne Holmlund nöja sig med att vara sitt spels mest exponerade icke-amerikan. Med viss konkurrens förstås. Ja, jag har ju vunnit världscupen 3 gånger.